Då rullar startbilen. Det är V75 3, V5 1 i sjunde loppet. SDL Kallblodsdivisionen, försök 9. Här ska alla 11 hästar starta. Och de kommer och har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet utifrån, provar 6 Odd Herakles som är snabbat invändigt, 5 Belfax. Galopperar 5 Belfax, 6 Odd Herakles tar hand om kommandot. Upp där som andra, nummer 7 BV Sture. Vi har utvändigt 8 Art Charval, invändigt 1 Tangenhop. Vi har där också i tredje paret invändigt blir det för 7 BV Sture, fjärde invändigt 3 Sjö Odin. Där finns också 9 BV Rune. Då har vi Art Charval, första häst i andra spår. Kommer han ner där som fjärde häst på innerspår, gör så, lämnad och Månlycke AM ensam i ett andra. 500 meter, Odd Herakles kommer dit, öppnar halvarvet där på 19,1. Längre ner i för andra spår, där hittar vi 11 Månlycke AM, har i sin rygg 2 Don Viking. Där följer också 10 Järvsö Odin. Invändigt finns 9 BV Rune, har i sin rygg nummer 4 Moses. Sladdar gör en tidigt galopperande 5 Belfax som nu ansluter. Men där framme leder den stora favoriten 6 Odd Herakles som nu har 1300 meter till mål. Tangenhop följer i rygg på ledaren som tredje, 7 BV Sture. Bakom där har Charvald, Månlycke, AM Sjö, Odin. Vi har Don Viking samtidigt som vi kommer upp till passering 1000 meter. Odd Herakles kommer upp och varvar på 1.21,1. Då ska vi strax ut på slutvarvet. Odd Herakles, Tangenhop närmar sig utvändigt, gör 11 Månlycke, AM. Vi har där i andra paret utvändigt Don Viking. Där finns Järvsö Odin, Belfax, 9 BV Rune. Vi har i tredje paret invändigt BV Sture. Där finns Art Charvald, Sjö Odin, Moses. När vi nu har dem i 800 meter till mål. Odd Herakles, Månlycke AM har han nu på sin utsida. I rygg på ledaren finns Tangenhop. Don Viking i andra paret utvändigt. När vi nu har avverkat 1500 meter. Då kommer vi upp till en tidsnotering som stannar vid 1.22,7. Då provar i kön 9 BV Rune ett avancemang. Vi har Sjö Odin, vi har Järvsö Odin där framför. Don Viking är i det andra paret utvändigt. Då är det betydligt snabbare tempo nu. Odd Herakles, Månlycke AM, Tangenhop hakar på där som tredje galopp för Don Viking. Öppnar upp för 7 BV Sture. När vi nu har 300 meter kvar så har vi dem där framme. Odd Herakles på utsidan, Månlycke AM. Vi får den strid vi har längtat efter. Odd Herakles, Månlycke AM, sida vid sida. Odd Herakles, Månlycke AM, Månlycke AM har kopplat ett grepp med hundringen kvar. Odd Herakles är slagen, vi har längst ut i banan med nummer 11, Månlycke AM. Gunnar Menander dominerar här med Månlycke AM.